Det var i slutet av maj som nyheten om att artisten Benjamin Ingrosso, 26, skulle ha träffat en ny kvinna sipprade ut i media. Ashton Wood, 30, pekades ut som hans nya flickvän. Hon är en modell, influencer och podcaster från Australien. Ashton Wood flyttade nyligen från hemlandet till London. Innan dess testade hon på att arbeta med tv på Channel 7 i Australien, men hon trivdes inte riktigt med det. Hon har 485 000 följare på Instagram, varav Benjamin och hans stora syster Bianca är två av dem. Jag älskar att flytta för det är en plats där det inte finns några minnen ännu. Det är en chans att fixa bättre rutiner, förbättra vanor och göra sig av med gamla tankeställningar, skriver hon på samma sociala mediekanal. Elaine Mo sa att paret träffades i Woods nya hemstad. De har träffats under Benjamins många resor till London som han har gjort senaste tiden. Och nu kanske man förstår varför, sa hon och fortsatte. Han såg jättelycklig ut och hon såg också väldigt gullig ut. Ashton Wood har delat med sig av några bilder från hennes resa till Sverige. Några av mina favoritstunder i Stockholm skriver hon på Instagram. En är tagen på restaurangen Apertivo som Benjamins pappa Emilio Ingrosso äger. På en annan bild äter hon köttbullar och potatismos, den svenskaste av alla rätter. Dessutom har hon publicerat en bild som säger rätt mycket om hennes påstådda relation med Benjamin Ingrosso. Bilden är nämligen tagen hemma hos honom. Det finns några detaljer i bilden, som Expressen uppmärksammat, som avslöjar en hel del. På bilden ser man tydligt hur hon står i samma lägenhet som den som Benjamins mamma Pernilla Wahlgren filmade från för några veckor sedan när Benjamin lagade frukost till ett större sällskap.